Inför gårdagens viktiga hemmamatch mot Haninge i jakten på allettan hade anfallsduon Kristoffer Gossi och Joakim Hellström haft det tungt poängmässigt. Men den trenden skulle brytas tidigt in i matchen. Men Huddinge började svagt. Trots två powerplay i den första perioden spräckte bortalaget nollan när Johan Lorraine hittade rätt efter en spelvändning. Men med 30 sekunder kvar av första spelar Hellström fram till Gossi som enkelt kan trycka in kvitteringen. Och i slutet av den andra perioden klev Hellström fram och satte själv 2-1. Det var hans blott tredje mål för säsongen. Huddinge kontrollerade den tredje perioden på ett bra sätt och fick bra snurr genom första kedjan med Lehmann, Kryger och Andersson flera gånger. Och när Haninge pressade för reducering höll före detta SHL-målvakten Tim Sandberg tätt mellan stolparna. Haninge tog en timeout, tog ut målvakten och satsade allt framåt sista minuterna. Men med bara sekunder kvar av matchen kunde Viktor Andersson skicka in slutresultatet 4-1. Det kändes bra, var pigg, fräsch i benen och skönt att det lossnade lite poängmässigt. Jag hade en skada i början som gjorde att jag var borta någon månad. Missade öppningen och haft lite problem med att komma tillbaka, men det känns bra idag och hoppas att det fortsätter. Vi börjar ganska trögt, men sen i andra och tredje så kommer vi igång med vårt spel och tycker att vi kontrollerar matchen bra och drar ifrån på slutet och vinner ganska komfortabelt till slut. Huddinge blev i och med segern klara för allettan och kan i vår vara med och slåss om en plats i Hockeyallsvenskan. Spelar vi som är idag så ser jag inga tvivel om att vi kan vara där uppe och fightas. Vi har ju som mål att gå vidare till playoff.